Tjena allihopa! Välkomna till en ny video. Det är lite kul för den här scenen har jag egentligen redan spelat in. Men ljudet ekar så mycket här och jag försökte få ljudet bra. Men det blev inte bra för jag kopplade in den här mikrofonen tänkte jag i den här kameran. Men så var det glapp. Så jag hoppas att det funkar nu och att ljudet blir lite bättre. Jag vet att det ekar som skit. Att de bara drar på dem för det slits gärna på kameran. Framförallt om man är en person som inte byter ansvar. Och därför kan jag inte prata för högt och glatt som jag brukar, utan jag får hålla ner tonen lite. Hur som helst, den här videon är i samarbete med 24MX. 24MX har just nu en kampanj med Shift. Säger man Shift eller Shift? Ja, jag säger Shift, för på engelska då är det ju Shift. Ni får kommentera om det är fel. De har skickat med två kit idag som jag ska prova. Egentligen vill jag att ni skulle vara med när jag öppnar de här, så att ni ser mina first expressions. Vad heter det? Heter det så? Impressions. Vad är expression för något? Nu fick jag något i ögat. Men det ljudet blev ju kast. Så jag hoppas att det här blir bättre. Och det här är bra också på ett sätt. För nu har jag väl provat det. Jag har provat det här svarta kittet. Det här har jag inte provat än. Men jag har klämt och känt på det i alla fall. Så jag ska helt enkelt börja lite lätt med att visa sakerna. Och så ska jag gå igenom lite vad jag tycker är för- och nackdelar med kitten. Och sen får ni se lite körning i slutet av videon. Där jag gör lite utmaningar. För jag börjar inse att det är så tråkigt att åka runt. Plus att det är tråkigt för er att kolla när jag bara kör stigar eller så här i skogen. Så jag ska försöka börja med lite nytt och köra lite utmaningar istället. Så det här blir första videon med utmaningar i skogen. Men nu kör vi i alla fall. Och där kom farsan hem också. Slå vad om att han kommer gå in här nu alltså. Som sagt, det var två kit i alla fall som jag fick hem. Det här är det första kitet. Och det här var det jag körde som sagt nu då. Jag tycker den här tröjan är skitsnygg med den här guldiga loggan. Jag tänker att jag slänger in lite scener också ifrån det jag spelade in förut. För det är mycket ljusare och jag visar mer. Den valde jag tillsammans med ett par svarta byxor. Så ser de ut. De här märkte jag, de är lite vidare, lite pösigare vid låren liksom. Sen har de även på insidan har de lite extra skydd här. Som även går att ta bort ifall att man inte vill ha dem. Men det tycker jag var en himla bra grej faktiskt. Så det tycker jag är fördel med dem. En nackdel är att, eller det kanske är både fördel och nackdel, men de har ingen dragkedja. Jag gillar dragkedjan mer. Man vill ha lite mer space när man stoppar ner tröjan tycker jag. Och nu har jag ju kört de här byxorna. Och jag tyckte absolut att de funkade helt utmärkt att köra i. De var väldigt luftiga kände jag. Lite luftigare än andra crossbyxor som jag har haft. Så de kanske är lite mer för sommar. Just tröjan är inte så jättemycket att säga om. Den är inte så jättestretchy. Men jag tyckte de var riktigt snygga i alla fall. Dock var det tyvärr ett material som det inte gick att få tryck på ryggen. Men jag gillar det kittet alltså. Jag gillar tröjan. Framför allt med de här matchande handskarna. Det jag gillar med de här är att de sitter så tight och bra. Det är få handskar som sitter så tight. Många är lite vidare, men de här sitter jättetight och bra tycker jag. Sen har de två silikonstringor här på pekfinger och långfinger för koppling och bromsgrepp. Vilket är jättebra. Den enda nackdelen jag ser att det är kardborre. Jag menar, jag tycker att det slits ut så himla fort med kardborre. Jag hade hellre velat ha sådana som man bara drar på. Nu ger inte jag någon betyg på någon skala, men jag ger dem bra betyg i alla fall. Vi går över till nästa kit. Det är de här byxorna. Så ser de ut. Tillsammans med denna tröjan. Det här tycker jag känns riktigt nice. Den här tröjan är jättestretchy. Och det tycker jag är tvärskönt. Annars har jag egentligen inte sett mycket att säga om den här tröjan. Den ser väldigt luftig ut. Jag har inte kört med den än. Men jag tycker den är snygg i alla fall. Tyvärr är det också en tröja som det inte går att få tryck på grund av materialet. Antagligen för att det är så stretchigt material. Och även, jag vet inte om jag sa det, jag sa nog att den här inte var stretchig. Men det var för att jag jämförde den med den. Den här tröjan, den är väldigt stretchig också. Men inte alls lika stretchig som den här. Byxorna tycker jag är riktigt feta. De har hål här så antagligen är väl de också rätt så luftiga. De har läder på insidan. Jag har provat dem på mig. Inte under körning, men jag har satt på mig dem. Och de verkar riktigt schyssta. Dock skulle jag haft ett par handskar med dem som 24MX skickade fel. De skickade de här istället. Vilket också är ett par riktigt schyssta handskar. De kommer jag absolut köra med. De känns precis likadant som de handskarna. Nu har jag provat det här kitet i alla fall. Jag tycker att det är riktigt schysst att köra i. Och det ser riktigt fränt ut. Jag gillar verkligen att det är guld. Nackdelen är väl att man inte kan få tryck på ryggen. För det har jag på mina övriga tröjor. Men... Och jag är ju 1,81 lång och väger, jag tror jag väger 65 kilo. Jag är väldigt tanig i alla fall. Och om ni vill veta det så kör jag i storlek medium i handskar, storlek large i tröjan för att få plats skydd under och storlek 32 i byxorna. Och storlekarna på de här skiftkläderna, skift, skitsam, är väldigt bra. De är precis som FXR som jag har kört med, Raven, även en Duroskolas tröja som är där. Så det är väldigt standardstorlekar skulle jag säga. Och det är som sagt Shifts säsong 2021 av kläder. Så om ni vill ha några av de här kläderna eller kolla in Shifts andra kläder så finns länk i beskrivningen till 24MX där ni kan hitta de här. Vissa går att få tryck på ryggen på, andra inte på grund av materialet eller någonting annat. Men så ligger det till i alla fall. Nu så tar vi en titt på hur dagens körning gick. Kommentera gärna vad ni tyckte om kitten. Vilket tycker ni är snyggast? Det orangea eller det svartguldiga? Så hoppar vi nu vidare till Enduro-vloggen.
Okej, nu har vi vinterdäcken på till och med. Wow, nice. Ja, det är lite kyligt faktiskt. Jag får ta på mig jacka. Okej. Nu så blev det rätt brutalt mycket bättre. Styret är lite skevt. Ja, jag kommer få mycket mer kärringstopp nu. För den här koppling... Nej, nu blir det skevt åt andra hållet istället. Min koppling är rätt trög nu. Ja, som sagt, kopplingen är väldigt trög. Jag tror nu faktiskt att jag får ha den här jackan på mig. Så att det inte blir för kallt för mig. För jag vill ju inte bli förkyld nu. Jag har precis tagit coronatest och vet att jag inte är sjuk. Så då vill jag inte bli sjuk nu. Nu kör vi. Det var ett tag sedan jag körde här nu på den här banan. Det är så gött dock nu att jag har... Nej men, åh! Vad är det här då? Det går i min bana. Jag får köra om banan då. Jag kan ta mig över där, men alltså på riktigt, min koppling är stenhård. Jag orkar inte hålla inne den mycket längre tid. Sen är jag väldigt orutinerad också. Inte alls kört på varken länge nu eller mycket. Mycket när jag väl körde för ett tag sedan. Här är vatten. Det är inte nice. Och här har jag gjort om. Så här ska det gå nu. Och så typ här. Vad sjutton är det nu då? Vi kör ner här. Det är lite stenigt hoppigt. Men vi hoppas att det går. Usch. Där slog fjädringen i bott. Och där var nog tjäle bara med. Ja, det var det. Det var stenhopp där. Men man kan hoppa över det. Jag har märkt, och jag vet att ni har märkt, att mina videor börjar bli riktigt tråkiga när jag är ute och kör så här med mig själv. Så jag vill att ni kommer med förslag på om ni vet något sätt jag kan göra videorna bättre. Jag kan ju såklart köra ut och prova olika saker i skogen. Ta mig över bäckar och skit. Det tror jag nog kommer bli roligt. Hallå, vad smart du är. Jag ska ta mig över en bäck. Jag måste hitta någon bäck bara som jag inte ramlar igenom. Det får inte vara för djup bäck, va? Men det ska gärna vara lite djup. Nej. Jo. Alltså nu kommer jag banna mig på en grej jag ska prova någon gång. Att köra ner i en bäck. Och försöka följa bäcken. Det får nog bli när det blir lite varmare då. Alltså köra i en bäck och försöka följa den en bit. Det är ju nästan lite kul. Men nu ska jag börja med en lätt utmaning i denna video. Vi letar upp en bäck och så tar vi oss igenom den bara. Eller kors rakt över. Jag vet ett ställe där det finns lite bäckar, så vi får se om det går där. Ni som inte förstår det, jag har bytt kopplingsspaken och hela huvudcylindern mot det som satt på 125-man. För att den andra kärvade. Men här ska vi se, här har vi lite vatten, men det ser ut att... Det verkar vara rätt mycket vatten där, för här är ju själva bäcken. Oj! Det var mycket mer vatten än jag trodde i den. Men det kanske går ändå. Kan man ta sig ner där, tror jag? Värst var jämväxt överallt då. Alltså det kanske går att ta sig rätt över så. Kanske och kanske. Det kommer gå, det vet jag. Det gäller bara att jag ska våga göra det också. Här har vi mer än till bäck. Det är jättemånga bäckar där. Men nu börjar vi komma upp lite, så nu kanske de inte är här längre. Vi provar. Jag kör bara med det som jag sa nu. Jag är lite nervös ärligt talat, för det, jag vet inte hur djupt det är där. Det kanske är skitdjupt. Men det är inte så långt jag ska ta mig ner. Frågan är om man ska känna innan hur djupt det är. Eller det kanske är fusk. Det är nog lite fusk, tror jag. Alltså, så har jag tänkt att jag ska ta mig över nu. Okej, jag har en plan. Ska jag köra härifrån? Jag får nog göra det. Okej, folk. Gott folk och herrskap. Nu kör vi. Okej, på riktigt, jag är nervös alltså. Vad ska jag säga? Jag ska ta mig jackan. Okej, planen är att köra en bit hit. När framhjulet kommer till kanten. Kopplingskickar upp den. Förhoppningsvis får jag inte kärringstopp, för då är det kört. Jag tror att jag landar i med båda hjulen, tänker jag nog. Och hoppas att det är tillräckligt grunt för att jag ska kunna fortsätta rakt upp. Okej, nu kör vi. Nu ska vi se. Ja. Och här är mer vatten. Måste nog fort upp nu. Nej! Åh! Ja, självklart. Okej, det var
Åh fy sjutton. Det var faktiskt djupare än vad jag trodde. Ni såg hur bra framhjulet dök ner där, men det gick. Jag trodde verkligen att det skulle vara så mycket småsten på båten som är så hal också. Att jag inte skulle få fäste, men jag fick faktiskt bra fäste upp. Vi tar ettan då. Här också vatten. Oj, stubbe. Okej, det där var dock fett kul. Jag vill helt ärligt hitta något mer ställe. Ja, det är rätt djupt. Fjuff. Nej. Här kan man faktiskt köra rakt över, men man kommer ingen vart. Det är massa granor och skit där. Nu ska jag se, det finns ju mer. Oj, där var det vått. Här är vått överallt typ. Här kan man ju också köra bara för skojs skull. Alltså vart har min motivation tagit vägen känner jag nu. Så fort jag börjar göra sånt här igen, nu blev det här skitkul. Oj, jag tänkte på riktigt köra hem för att sluta köra, men här kan man köra igenom. Det ser ut att vara rätt djupt där faktiskt. Vi får se djupt där. Vi får prova det. Okej, så där har vi en utmaning. Frågan är, man kanske kan knöggla sig igenom här. Här i så fall. Okej, det där blir svårt. Man kan ta sig igenom här och så upp där. Det kommer vara jättejobbigt framförallt med mig och min dåliga koppling som jag klagar på nästan mycket. Men det går, kanske. Okej, det är en till utmaning faktiskt som vi kan köra. Okej, vi har två utmaningar vi ska göra nu. Vi har tre sammanlagt och den ena har vi redan gjort. Alltså kolla vad sketet det blev efter det där lilla. Vilket i och för sig inte är så jättelitet, men usch. Okej hörni, vi har en utmaning. Okej, vi börjar här. Jag tror att den här är lite svårare faktiskt än den där borta, men vi kör här ändå. Nu minns jag inte ens. Jo, här gick jag nog in. Usch. Okej, på riktigt. Jag får så mycket imma på mina glajer nu så det går inte. Jag får vända dem. Här ser ni det blir imma. Okej, här kör vi. Och så... Vi kör där en bit dit och så över bäcken där. Nu kör vi. Okej, här svänger vi. Okej, nu ska vi bara rakt fram här. Emellan de två stenarna typ. Okej, jag missade faktiskt det jag egentligen tänkte köra. Jag tog mig över, men det var inte där. Jag skulle satt den där, men jag satte den där. Vi gör så här, jag provar att köra här nu. Vart var jag? Där hade jag tänkt. Jag kör över där nu. Så får vi se om jag återgår till där eller inte. Jag får nog köra på ettan för... Med den här kopplingen så får jag kärringstå på tvåan. Okej, nu ska vi se. Här är det rakt över nu. Jag kör här och så bara rakt fram där. Det är mer vatten än vad det ser ut som, så nu kör vi. Oj, det var is. Det var inte så svårt. Alls faktiskt. Oj, och där kom kärringstoppet. Det var rätt mycket is där. Kan man köra över den på något ställe eller? Där, jag ska prova att köra över där. Utmaning nummer 4 blir det här. Ett träd. Och jag ser att det sticker ut en gren häråt. Lite farligt. Jag får sikta precis bredvid grenen. Grenen är där, den sticker häråt. Jag får köra till höger där. Nu kör vi. Ja! Yeah. Jag var rädd för det här trädet, men det gick. Men frågan är om man ska prova en gång till där. Jag klarade ju faktiskt inte det jag egentligen hade tänkt. Jag körde lite vid sidan. Okej, jag körde faktiskt... Eller? Härifrån ser det ut som att jag körde på stenen, inte till höger om det riktigt. Men jag vill köra där. Det är svårare att ta sig upp där ser det ut som. Så jag ska försöka hålla rak kurs här nu. Oh! Ho-ho. Nu kör vi. Rakt fram. Ja! Yeah. Nailed it! Det var inte riktigt så djupt som jag trodde att det skulle vara. Okej, här ser jag helt ärligt att här hade du kunnat gå och prova också. Men frågan är om jag inte ska göra det när det är varmare och jag har tagit av däcken. För jag vet att där är det mycket sten och sten är halt på sådana här däck. Okej, ärligt talat, det hade varit skitkul att göra en serie med sådana här utmaningar. Jag tror nu vi får börja med det. Det kanske blir lite roligare för er att kolla på ett drag. Det är mycket roligare antar jag än att bara se sådana här när jag kör. Annars så är det här nog för den här videon. Hoppas verkligen ni gillar det. Länk i beskrivningen till kläderna. Gilla, kommentera, prenumerera på kanalen för att inte missa någonting fram till den. Så syns vi i nästa video. Ha det gött att ropa hej då!